och välkomna till produkttips på Olsson Parts. Idag tänkte jag visa upp en gasdämpare som passar till en Massey Ferguson 5435. Det här passar också till olika modeller. Det viktigaste när du tänker på, eller viktig sak egentligen när du tänker på att installera en gasdämpare är att kolvstången alltid ska luta neråt så att smörjningen ligger emot tätningen, för då kommer den hålla i många år framöver. Vi har också andra gasdämpare till andra modeller, så gå in och leta upp din maskin och filtrera så hittar gasdämpare till just din traktor. Det här är en gasdämpare till en dörr. Vi kan visa här på traktorn bredvid här. Så jag lämnar upp till Stefan så kan vi se hur den blir monterad klar på hans traktor. Tack Jenta. Ja, det har blivit dags att sätta in en fräsch gasdämpare på den här dörren. Det märks när det blir kallt ute. När inte dörren bromsas upp längre. Sådär, då är det klart. Och kom ihåg nu. Kolvändan neråt så långt det är möjligt när ni monterar, så håller gasdämparna mycket längre. Hej då!